Vi ska fortsätta med vårt exempel här med funktionen Smart FGS. Och är det någon som har något förslag på returtypen här? Vad blir det att returnera? En char. Ja, det är inte för att köra då tror jag kanske. Bara köra. Körskärmen, för ni kommer ihåg, skriver man namnet på mig, bla bla bla, så blir det konverterat till en pekare till första elementet i rejen. I vårt fall en körskärm. Så tittar ni till exempel på det här, ja, så är det en körskärma som returneras. Och om vi då vill lagra resultatet här, ja, då kan man lagra rad 2 får det bli, eftersom jag redan har läst in en ord där. Rad 2 är lika med Smart FGS. Ja, då får jag en pekare till den raden som jag läst in. Och så kan jag skriva ut även denna andra då. Nu skrev du procent S. Och så hette pekaren rad 2 på det här viset. Så. Så kan man då läsa in och skriva ut en rad till. Men. Är det något problem med det här? Är det något som inte blir bra? Jo, det har att göra det här med lokala variabler. Egentligen ska man följa terminologin som C-standarden använder, så är det variabler med lagringsklassen automatisk. Det vill säga vanliga lokala variabler i en funktion. Vad händer med dem när man returnerar från funktionen? Ja, de försvinner. Så att den här variabeln rad, ja, det är en variabel även när den är. Jag returnerar en pekare till den, och vi kan ju här då i funktionen main av våran rad 2. Och det jag returnerar här, en pekare till rad då, då får jag en pekare här. Och när jag sen kommer tillbaka till main och börjar göra saker med rad 2 här. Och vad är det rad 2 pekar? Jo, den pekar på den plats i minnet där variabel rad låg förut medan vi körde funktionen Smart FGS. Men den har ju försvunnit. Det finns lite den här. Så att här har vi ett fel som består just i att man skickar tillbaka från funktionen och skickar man en pekare till en variabel som försvinner när funktionen returnerar. Och det är ju inte så. Sen är det mycket möjligt att det här funkar när man provkör den. För att det, när jag säger att en variabel försvinner, så är det ju inte att man kommer att liksom plocka bort en minneskapsel och datorn eller sånt. Utan det som händer är ju att ja, den minnesplatsen är nu ledig för att återanvändas till något annat. Och det kanske datorn inte har hunnit göra. Så att det kan mycket väl vara så att det här programmet funkar precis som man har tänkt sig. Men det är nog mest tur eller otur om det funkar. Så att, så här kan man inte göra. Jag ska bli fel. För det finns ju en orsak till att FGS till exempel returnerar inte någon egen sträng, utan då måste man skicka med en sträng när man ska lägga resultatet. Man kan lösa problemet på några olika sätt. Ett sätt är att skriva static framför sig. Då blir variabeln rad här en statisk variabel, så att den ligger kvar hela tiden. Då kommer det här att funka. Men då finns det bara en upplaga av den, så att anropar jag SmartFGS flera gånger så får jag hela tiden tillbaka samma pekare och nya rader som man läser in, skriver över den gamla raden. Och man kan använda en funktion som heter malloc för att allokera nytt minne varje gång.
Men det jag vill att ni ska komma ihåg nu från det här, det är just det här. Har ni en variabel i funktion, till exempel en array, så returnera inte pekare till när du inte vet vad du gör. Variablerna försvinner ju när man går ur funktion. Okay. Och som sagt, när det gäller inläsning av strängar till strängvariabler så är det vanligt att man skickar med plats. Man har, låter funktionen som gör anropet skapa platsen och skicka med en pekare till där inläsningsfunktionen ska läggas in. Så. Ja, spelbiblioteket Allegro som vi nu har en inlärningsuppgift på. Allegro är alltså ett bibliotek. Vi skriver vårt lilla program, till exempel bara bestående av en mailfunktion om vi gör det lätt för oss. Och så Allegro-biblioteket ligger någonstans på datorn och man kan göra anrop till det. Till exempel så finns det en funktion som heter AL som står för Allegro då. Draw filled rectangle. Och vad den gör, ja, det kan man gissa på namnet, den ritar en fylld rektangel. Nu skulle jag haft datorn med mig och kört exempel då, men om ni tittar på det här då, så ser ni att jag har ett grönt fönster och så är det en liten röd ruta mitt i den. Där kan man till exempel använda draw filled rectangle för att rita den. Och vi har en del andra anrop, till exempel när man startar alltihopa så anropar man AL-init för att initiera diverse saker. Och det där, vilka funktioner som finns att anropa, det kallar vi för API. Som på engelska står för Application Program Interface. Alltså gränsyta eller gränssnitt för att skriva applikationsprogram. Ja, det orkar jag inte skriva så att ta bort. Det är alltså de funktioner till exempel som man kan anropa här för att åstadkomma saker från sitt program som använder sig av Allegro-biblioteket. I uppgifter nu så finns det ett nästan färdigt program som ritar upp det här. Och det kommer också vara så att den där fyrkanten rör sig, den sticker iväg där från skärmen. Och det vi ska göra är att göra lite ändringar i det programmet då, så att dels så ska den inte försvinna iväg ut, utan när den kommer till kanten så ska den studsa tillbaka. Den studsar omkring in i fönstret hela tiden. Och sen ser ni förmodligen inte det, men den där lilla pricken där, det är en muspekare. Och när man flyttar muspekaren så att den pekar någonstans in i fyrkanten, då ska den stanna. Och sen finns det mera grejer som man kan göra, men det där är grundkravet för att göra uppgiften. Och då, för att klara av det, ja, dels måste man ju titta då på API, här, vilka funktioner finns det att anropa, vad betyder de? Och sen behöver man lära sig någonting som vi kallar för händelsedriven programmering. Eller på engelska, event betyder händelse. Event-driven program. Vad är då det för någonting? Jo, när vi har gjort program hittills så har det ju varit programmet som styr vad som händer. Jag har till exempel en while-loop som gör någonting. Och i while-loopen så gör jag ett anrop här till exempel. Låt oss använda getdes då, fast man ju egentligen inte ska använda getdes. Om vi tittar på det här. Ja. Programmet har en loop som körs. Och sen kommer vi till getdes. Då står programmet still och väntar på inmatning.
tills jag som användare skriver något och trycker retur. Ja, då kör programmet ett varv till i loopen. Stannar och väntar på inmatning och då kan jag skriva in något. Och när jag trycker retur, ja, då kör det ett varv till i loopen och när programmet så småningom bestämmer att nu är vi klara här så hoppar det ur loopen som programmet styr. Och när programmet står och väntar på något, då kan det inte göra någonting annat samtidigt. Jag kan till exempel inte både stå still och vänta på inmatning från användaren och hålla på och rita någonting på skärmen. Och det där skulle ju vara ganska dumt i ett spel. Programmet står och väntar på att jag som användare ska göra någonting. Flytta musen eller något. Ja, och så står det still för det kan inte rita samtidigt. Då ska ju massa saker i spelet ska hända på en gång. Samtidigt som man väntar på inmatning. Och då kommer det där med händelsedriven programmering istället. Istället för att programmet styr vad som händer och sen stannar vi och väntar på inmatning någonstans ifrån. Då har vi något som vi kallar för händelse. Och en händelse, ja, det kan vara att jag som användare klickar med musen någonstans. Det är en händelse. Eller bara att jag rör på musen. Programmet måste ju kunna veta om att nu har jag flyttat musen en liten bit. Ytterligare andra händelser. Det kan vara att det kommer indata på en nätverkskoppling. Jag uppkopplar mot en server så kommer det lite data från servern. Det är en händelse. Eller för den delen att en timer går ut. Programmet kan säga att ja, nu vill jag bli påmind här om exakt 3 sekunder. För då ska vi sluta och flytta runt den här så kan det effektivt. Allt det där är händelse. Och istället för att alltså programmet står och väntar på en sak så kommer det händelser. Och för att hantera dessa händelser så ja, det går att göra på lite olika sätt. En sak är en eventloop. Och en annan sak som vi brukar kalla callback-funktion. Och en callback-funktion, vad är det då? Jo, istället för att jag från mitt program hela tiden anropar funktioner i Allegro-biblioteket och till exempel, nu vill jag att du ska rita rektangeln och så gör biblioteket det. Så kan biblioteket ibland anropa mig. Säg att jag vill göra någonting. Varje gång användaren klickar på en funktion så vill jag göra någonting. Då kan jag i mitt program här ha en funktion som heter mouse-click till exempel. Alltså det är en funktion som jag skapar. Och att den heter mouse-click, ja, det var bara för att jag ska ha ett begripligt namn. Jag kan precis lika gärna, förutom det här med läsbarhet, kalla den för Bengt. Och när användaren klickar med musen någonstans, då anropar biblioteket den här funktionen, som tydligen ska heta Bengt då. Och ja, då får jag då, som har skrivit funktionen, ja, jag har ju lagt in vad jag vill ska hända då. Till exempel att det poppar upp ett monster där man klickar. Det är det ena sättet. Och sen finns det eventloopar. Och det är det som jag använder oss av i det här spelet. Jag gör i mitt program så gör jag en while loop. Och det första jag gör här är att jag anropar AL wait for event. Sen ska det vara lite argument man skickar med, men det struntar vi, förenklar vi. Och igen då, ungefär som där, så här stannar programmet och väntar. Men det väntar inte på en enda grej, till exempel inmatning från användaren, utan det väntar på vilken händelse som helst. Och då kan man då titta till exempel om den event som kom var av typen timer. Ja, då är det en timer som har löpt ut och då ska vi göra någonting. Else så kan det vara så att event type är lika med mouse.
mouse button down, här orkar jag inte skriva allting på. Det vill säga, jag har tryckt ner en musknapp. Eller det kan vara mouse button up. Det vill säga, jag har släppt upp musknappen. Så att, då kan jag alltså i min kod här, beroende på vad det var som hände, vilken händelse det var som kommer här. Så kan jag alltså lägga in kod som gör vad jag vill. Till exempel kan det vara så att när man trycker ner musknappen så kollar jag, pekar jag just nu på en sak på skärmen? Ja, i så fall så ska jag flytta ner den saken hela tiden när musen flyttas. Och när jag släpper upp, ja, då ska saken släppas och ligga kvar. Ja, då får man ju effekten att man kan klicka på saker, dra iväg dem någonstans och släppa. Så att ni får titta på det här exempelprogrammet som finns, och det är, tycker jag själv, och ganska väl förklarat i uppgiftsbeskrivningarna. Och så får ni göra de mindre ändringar som sen ska göras i. Okej? Ja, nästa sak då. Filer på disken. Om jag nu ritar disken här nu, oavsett om det är en riktig disk eller en SSD eller någonting borta på en server, så kan man ju lagra filer där. Till exempel så kan jag ha en fil som heter fil.txt som innehåller lite text. Vi kan ju ta något stört enkelt här. 137. Ja, eftersom det är en textfil, då ligger alltså texten 137, alltså inte någon binär representation av talet 137, utan det är en 137. Eller egentligen så är det ju teckenkoden, för hela tiden när vi jobbar med tecken så är det ju små heltal som man ger koden för. Och teckenkoden för 1, ja, vad nu den är för någonting. Sen teckenkoden för 3 och teckenkoden för 7. Och tittar man på storleken på filen så är det kanske 3 byte stor. Hur ska vi då bära oss åt för att läsa från den där filen i vårt program? Jo, vi kan använda nästan i alla fall scanf. Ni kommer ihåg vad scanf gjorde. Den läser från standardinmatning, normal tangentmoment. Och gör bland annat sådana här översättningar. Mata in texten 1 av 3 av 7. Så kan vi göra om det till heltalet 137 och laga någonstans. Och då ska vi göra samma sak, men från den här filen istället för från standardinmatning. Och då ritar jag programmet här nu som en tankebubbla som håller på att jobba. Och så till variabeln i här, som är en vanlig heltalsvariabel, vill jag läsa in 137 från den här filen. Och då gör vi det här borta. Till att börja med, jag skriver include stdio.h för att det är standard-paketet som gör det. Jag skriver int main void och så skriver jag int i här. Då har vi den där variabeln som jag har ritat upp. För att kunna börja läsa saker från den här filen som finns på disken så måste vi göra något som vi kallar för öppna filen. Vi ska så att säga skapa ett rör från den filen här. Så. Och via det röret så ska vi då läsa in 137 och lägga i den där variabeln. Det är det vi måste komma. Och hur öppnar man detta rör? Ja, vi kan börja med att säga att det här är det jag kallar filen. Och det här är, ja, jag ska inte kalla det röret, utan jag ska kalla det för strömmen. En streamway. Vi läser in data via röret eller strömmen. Då ska jag använda en funktion som heter fopen, som då betyder fil open, eller file. Men för att hålla reda på det här röret, då ska vi ha en pekare.
Och eftersom det här är en ström så kan jag till exempel kalla den för S eller T eller vad jag vill. S kan vi börja med. Den här pekaren ska peka ut själva det där röret så att ja, jag vet att härifrån, genom det här röret, ska jag läsa. Och koden för att göra detta ser ut så här. S är lika med F-open. Det vill säga från F-open, det här funktionsanropet, så får jag tillbaka en pekare till ett nytt sånt här rör. Och det första jag skickar med till F-open, det är vad den här filen på disken heter för någonting. Så. Och då kommer ni kanske ihåg att man har det här med aktuell katalog som programmet kör i. Och om nu filen ligger i den katalogen där programmet kör, det som är aktuell katalog, i så fall funkar det. I alla fall måste man skriva en hel sökväg. Och som alternativ då kan man då skriva, ja, låt oss säga att filen, att vi kör Windows och filen heter C colon bar fil.txt. Ja, då får jag förstås skriva det istället. Men så är det en grej man får komma ihåg här, att om jag då skriver det här som en textsträng i C, om jag skriver bakåtsträck, ja, det hade varit uppenbarare om jag hade låtit den första katalogen där heta no istället för fil. Om jag skriver så här, ja, då vet jag att bakåtsträck n betyder radslut. Så att om jag ska ha med ett bakåtsträck i mitt filnamn så får jag skriva två stycken backslashar. Om jag har det i en strängkonstant på det här viset. Så att no var fil.txt. Sådär. Om jag vill ange en hel sökväg. Så. Men i vilket fall som helst, man ska ange filnamnet på den fil som ska öppnas på disken. Och sen så vet ni kanske att man kan både läsa och skriva filer. Man måste kunna skriva data på filer. Annars så, ja, var ska annars innehållet komma ifrån? Så man måste tala om för programmet här att ska vi läsa eller ska vi skriva? Och det gör man med en extra liten sträng. Det ska alltså vara en sträng, inte ett enkelt tecken. Det vill säga det ska vara dubbelflöjt. Och då är det förstås så att R:et här betyder read. Och vi kommer att sen se att man kan skriva W också för write. Okej. Okay. Ja, nu har vi öppnat filen. Men vi borde göra en liten koll här, för att just det här med att öppna filer för läsning eller skrivning eller vad det är en sån här operation som kan gå fel. Plussar vi ihop två tal i ett C-program så blir det sällan fel om det inte blir underfrågan. Men att öppna en fil, ja, filen kanske inte finns, den kanske har ett annat namn, den kanske ligger i en annan katalog, jag kanske inte har läsrättigheter, disken kanske inte funkar just nu om den ligger på en server någonstans och nätet är nere. Så att väldigt ofta så misslyckas ju en sån här sak. Och då är det så att F-open, den skapar det här röret och returnerar en pekare till den. Men om det inte gick att öppna filen, då returnerar den en nullpekare. Och nuller och pekare som betyder att ja, det är ett speciellt värde som pekar på ingenting. Det vill säga, man brukar rita det som ett kryss. Så att jag bör nu kolla att det verkligen gick att öppna det här. Det vill säga, om S som är pekarvariabeln, om den innehåller nu, ja, i så fall gick det ju inte att öppna filen. Då borde vi skriva ut ett felmeddelande och avsluta programmet. Till exempel så här, printf gick inte att öppna filen. Och det finns sätt att ta reda på varför det inte gick att öppna filen. Det finns
en variant RNO som till exempel innehåller en felkod för ej läsrättigheter eller felkod för filen saknas eller vad det kan vara. Och sen kan vi avsluta hela programmet. Jag anropar exit med argumentet exit failure här, så att jag får hela programmet avslutas. Jag måste förresten inkludera stdbib.2 för att exit och exit failure ska vara tillgängliga. Men det där måste man få byta. Ja, nu har vi lyckats öppna filen, säger jag. Det vill säga, om vi kommer hit, då har vi lyckats öppna filen. Och då ska jag läsa in. Då är det nästan som med vanliga scanf. Jag skriver jämför. Scanf, procent D och sen och-tecken I för att scanf ska få pekare till variabeln. Så där ser det ut om man läser från tangentbordet. Men när vi ska läsa från filen här, då anropar jag funktionen fscanf istället. Och det jag skickar med då, till att börja med måste jag tala om vilken av alla strömmar som jag kanske har är det jag ska läsa ifrån. Jo, det är från den som anges som variabel S. Och sen ser det likadant ut som vanliga scanf. Procent D för att jag vill läsa ett heltal med vanliga decimala siffror. Det är det som D står för. Och sen och tecken I på det här viset. Så. F-scanf läser alltså från godtycklig öppningsstöd. Och då kan man ju kanske gissa att ja, jag kan öppna en väldig massa filer och välja vilken jag ska läsa ifrån. Vi ska alldeles strax få se hur man öppnar en skrivström och då kan man ju gissa att jag printf skriver på standardutmattningen. Alltså finns det något som heter fprintf som gör att man kan skriva på en ström och skriva till en fil. Det ska vi titta på. Men jag ska säga en sak om det här med textfiler och binärfil. I någon mening så är ju alla data som lagras i datorn binära. 1, 3 och 7 eller K till Kalle eller vad det kan vara för någonting. Det är teckenkoder lagras som 1 och 0 någonstans. Skriver man isär disken och letar så kommer man att hitta små magnetiserade områden på ytan på disken. Där det ligger 1 eller 0. Men när vi pratar om textfiler och binärfiler, då menar vi, har datat konverterats till text eller inte när det skrevs till fil? Men ni vet att talet 137, ja, det är ett antal binära ettor och nollor. Ja, det där är inte 137, låt oss säga det. Och när man jobbar med binärfil, ja, då har man tagit det här interna formatet i datorn och bara tryckt ut en kopia av det på disken. Det är det som är en binärfil. Men om det är en textfil så har jag först gjort om det till tecken. 1, 3, 7. Och så lagrar jag varje tecken för sig. Och visserligen så lagras varje tecken med ett binärt tal. Men det är ändå 3 stycken tecken här. Istället för 32 eller 64 bitar. Okej? Okay. Det är skillnaden mellan binärfil och textfil. Och det finns även textströmmar och binärströmmar. Så att när man öppnar en fil så behöver man tänka efter. Är det här en binärfil eller en textfil? Nu jobbar vi med textfiler så att då behöver vi inte skriva något särskilt. Då räcker det med read och write. Men vi kan komma ihåg det sen. Ska man jobba med binärfiler så kommer vi att titta lite mer på det. Men nu jobbar jag med textfiler. Allt är översatt till text. Okay. Så, låt oss göra ett annat litet program som
inte bara läser utan även skriver. Frågor i den sidan? Det här ska vara mitt körande program en gång till då. Och än en gång så ska jag ha ett heltal här. Jag hade 137 förut, vi kan ta 138 nu då. Och nu ska jag jobba med filer på den här disken. Dels så att jag skapar en fil, skriver dit 138 och sen läser tillbaka samma data till, ja, då kan jag ha en annan variabel här, låt oss kalla den I2. Om det här är I1 så blir det I2. Tanken är ju då att I2 ska också innehålla 138. Det är klart. Och jag gör två sådana här strömpekarvariabler. Jag kallar dem TS in och TS ut. Och jag tror att jag faktiskt glömde att definiera variabeln S när jag skrev här. Jag glömde själva variabeln S. Det får vi komma ihåg nu. Tanken jag vill göra alltså är att börja med att textström ut ska skapas. Jag ska skapa ett sånt här rör ner på disken. Till en ny fil som skapas. Och den kan ju få heta fil.txt igen. Den filen ska alltså skapas på disken. Och sen ska innehållet här i variabeln i1 som är 138 ska skrivas på den här filen. Så att det står 1-8 på filen. Och för att hålla reda på vilket rör det är så ska vi ha i variabeln ts ut textrum ut så ska det finnas en pekare dit. Sen är vi klara. Då ska vi stänga den här, ta bort den. Och sen ska vi öppna en ny ström. En inström. Då blir det ju samma sak som vi gjorde i det förra programmet här. Här har vi då röret, inröret. Som ska läsa från samma fil som vi just skrev. Lägga resultatet här och förhoppningsvis så ska det då bli 138 på samma ställe. Och då använder vi textström in, den här variabeln, för att peka ut det här röret. Okej. Okay. Jag skriver programmet include sdio.h. Int, main, void. Och så har vi variablerna i1 och i2. Och jag har variablerna ts in och ts ut. Och då heter ett sånt här rör heter file med stora bokstäver. Det kan ju vara lite missvisande för att det är ju egentligen inte file betyder en fil på disken. Utan de borde kanske heta ett stream eller något sånt istället. Men i och med att man kopplar till en fil på disken och om man med fil menar en följd av data, ja, då kan man ju se det här som rör ett sånt. Och då kan jag då skapa två sådana. TS in och TS ut. Eller om man vill göra bägge på samma rad, eller rättare sagt i samma variabeldeklaration, så kan man skriva file färna ts in, komma färna ts ut på det här viset. Välj vilken av de här två ni vill göra. Det som man får komma ihåg som vanligt när man skapar pekarvariabler, det är att den här stjärnan här, den gäller bara precis det variabelnamn som den står framför. Så jag kan inte skriva filestjärna ts in, ts ut. Det är bara en stjärna, jag tror att jag skapar två pekare.
lägger jag 138 i I1 så att jag har ett startvärde att skriva ut. Och då gör vi programmet nu. Jag börjar med att öppna filen för skrivning. Det vill säga jag skriver så här, tsut är lika med fopen. Och så skickar jag med filnamnet som jag har tänkt mig. Fil.text. Och så sa vi då att ska man öppna filen för skrivning så är det W jag skickar med. Right. F-open kommer alltså att skapa det här röret och den kommer också att skapa filen på disken. Och om filen redan fanns så trunkeras den, det vill säga man tar bort allt innehåll så att du får längre lopp. Förstås med begränsningen att om man inte har skrivrättigheter och så blir det fel. Och eftersom det kan bli fel så bör vi lägga in en sån här kontroll att om TS ut är lika med 0 så bör vi hantera det felet på något lämpligt sätt. Ja, och så skriver vi fprint f. Och vilken ström skriver på i TS ut? Vad är det vi ska skriva? Jo, ett vanligt heltal med vanliga decimala siffror. Och vilket? Jo, I1 heter. Så att jag använder fprintf då, på samma sätt som vanliga printf. Men jag talar om vilken utströmmare jag skriver. Nu skulle man kunna tro att det var klart och att vi nu kan börja öppna den här filen för läsning. Men en sak som man får tänka på här det är att de här utmatningsbuffrarna och även inmatningsbuffrarna, utmatningsrören och inmatningsrören, de är som man säger buffrar. Det är inte säkert att de här tre tecknen som jag nu har skrivit på filen fil.txt att de verkligen hamnar på filen. Utan de kan sitta kvar i röret. Det vill säga datorn sparar data tills den har en hel klump med data att skriva ut på en gång. För att hålla på att skriva på disken är en dyr operation. Det vill säga det tar lång tid. Så därför vill den inte hålla på att smådutta med lite data i taget. Så att om mitt program ser ut så här och jag stannar här och kollar vad som finns på disken så är det mycket troligt att den här filen visserligen finns, men att den är tom. Så vi måste tömma ut vad som sitter kvar i röret. Och lättaste sättet att göra det är att stänga den. Och då finns det en funktion som heter fclose. Man skickar med vilken ström det gäller stänga, nämligen TS ut. Och det som händer då är att datat som sitter kvar i röret trycks ut, flushas ut eller spolas ut som man säger på svenska. Och sen tas själva röret bort då för att F-close stänger ström och tar bort det. Så, nu när vi har kommit dit, då är det klart. Visserligen så kan det ta ännu mer tid innan det verkligen är utskrivet på disken. Att om jag sliter ur disken och datorn och börjar titta på de här platserna på diskytan som ska vara magnetiserade innan det verkligen har gjort det. Det kan hända att operativsystemet har sina egna buffertar. Så det kan dröja innan det kommer ut. Men det kommer att funka att öppna den för läsning i alla fall. Så att nästa sak jag gör är att jag öppnar för läsning. Och då ser det ut precis som förut. TS in är lika med F-open. Vad heter filen? Den heter fil.txt. Jag ska öppna för läsning så jag skickar med R. Och nu kan man ju tycka att jag har ju precis skrivit filen. Då kan den inte vara borta nu. Men egentligen så skulle någon på den mikrosekunden mellan den där raden och den där raden så skulle ju någon faktiskt kunna hinna ta bort den. Så att egentligen bör vi kolla här också. Om TS in nu är lika med nu. Och nu ska vi göra samma sak vi gjorde förut. Vi ska läsa.
Och då använde jag F, scan F. Vilken ström läser jag från min TSI? Och vad ska jag läsa? Jo, ett heltal med vanliga decimala siffror. Och vart ska resultatet hamna? Jo, i variabeln I2. Så vi skickar en pekare till I2. Så. Och då så bör det läsas in som det ska. Ja, det är ju inte säkert att jag verkligen lyckas läsa in 117. De skulle ju, precis som de kunde ha tagit bort filen, så skulle de kunna ha bytt ut filen mot en annan. Men förmodligen så får de jobba väldigt hårt om de ska lyckas byta den filen precis emellan. Så att förmodligen läser ni in 131. Och ja, nu kan man stänga även den här inströmmen med F-close. Så att röret tas bort. Och om allting har funkat som vi tänkte så ska nu I1 och I2 innehålla samma värde. If I1 är lika med I2. Ja, printf, okej. Okay. Sådär. Vi kan ju nämna då att printf är egentligen bara ett kortare sätt att skriva fprintf stdout, alltså standardutmatningen. Och sen vad det nu var man skrivit förut. Så att det här gör samma sak. Så, klart. Jag skriver ett tag om. Och så är vi klara med den programmet. Vilket är tur för nu är det slut. Frågor innan vi går hem? Då är det jag.